Vad har du för målsättning med den här turneringen? Ja, men det är att kunna bli en bättre handbollsspelare och framförallt bara ha kul och vara bli bättre helt enkelt och bara bli en bättre människa och umgås med alla, få nya kompisar och få nya nya kompisar helt enkelt.